Lektion 1. Reflekterande historia. Det är anmärkningsvärt hur många människor som led under slavhandeln. Det är det verkligen. Många fler människor dog som slavar innan de lämnade Afrika. Ja, förhållandena var förödande och tragiska. Och många fler dog på resan över havet. Midle Passage var fruktansvärd. Det är svårt att föreställa sig. Precis. Historierna behöver berättas och kommas ihåg. Det är viktigt att förstå denna del av historien. Absolut. Medvetenhet hjälper till att förhindra sådana grymheter i framtiden. Har du läst några personliga berättelser från den tiden? Det har jag. De är både upplysande och hjärtskärande. Varje berättelse fördjupar vår förståelse av mänsklig motståndskraft. Ja, sannoliken. Varje berättelse är en påminnelse om styrkan i motgångar. Hur kan vi se till att dessa berättelser delas i större utsträckning? Kanske genom utbildning och öppna diskussioner som vår. Det är en jättebra idé. Det uppmuntrar till kritiskt tänkande. Ja, och det inger empati för de som drabbat. Det är en viktig del av vår gemensamma mänsklighet. Jag håller med. Vi måste hedra deras minnen på ett meningsfullt sätt. Sådana här diskussioner kan belysa vägar mot läkning. Precis. Att förstå det förflutna är avgörande för framtiden. Jag känner mig upplyst efter vårt samtal idag. Lektion 2. Melodier från det förflutna. Visste du att hon var sångerska i ett band tidigare? Verkligen. Det låter imponerande. Vilken sorts musik spelade det? Mestadels rock och pop. Hennes röst var otrolig. Jag kan bara föreställa mig. Uppträdde hon ofta här? Ja, det här hotellet var värd för hennes band ofta. Så underbart. Hur var stämningen under hennes framträdanden? Elektrisk. Publiken jublade och sjöng med. Det måste ha varit en spektakulär syn att bevittna. Det var det verkligen. Alla avgudade hennes talang. Jag skulle gärna höra henne sjunga live. Vi borde be henne uppträda igen någon dag. Det är en fantastisk idé. Hon skulle lysa upp den här platsen. Jag kan redan föreställa mig publiken dansa. Och vi skulle sjunga med, såklart. Absolut. Kommer du ihåg hennes bästa låt? Ja. Det var en medryckande melodi som alltid fastnade i mitt huvud. Min med. Jag nynnar ofta på den när jag är på bra humör. Musik har den magin, eller hur? Det gör det verkligen. Det för människor samman, även år senare. Jag blir nostalgisk bara av att prata om det. Samma här. Låt oss fira de minnena ikväll. Ja, verkligen. Här är för fantastisk musik och kära vänner. Må melodierna fortsätta inspirera oss. Lektion 3. Julstämningen. Den här tiden på året känns verkligen magisk,
eller hur? Det gör det verkligen. Det är en viktig helgdag i Nordamerika. Ja, verkligen. Många ser fram emot den här säsongen av olika anledningar. En viktig aspekt är dess ekonomiska inverkan. Absolut. Det är årets viktigaste kommersiella festival. Jag har hört att de flesta butiker gör hälften av sin årsintäkt under den här tiden. Det är helt häpnadsväckande. Tänk dig allt liv och rörelse i de butikerna. Spänningen är påtaglig. Har du avslutat din shopping än? Det har jag inte. Jag tenderar att skjuta upp saker till sista minuten. Du är inte ensam. Många väntar till de sista dagarna med att handla. Det skapar en spänning. Även om folkmassorna kan vara överväldigande. Sant. Det kan kännas som en tävling om de bästa erbjudandena. På tal om det, har du hittat några fantastiska fynd? Ja. Jag hittade en fin tröja till halva priset igår. Det är imponerande. Jag skulle också behöva en varm tröja. Du borde kolla in den butiken. Den har jättebra erbjudanden. Det ska jag göra. Några andra tips för att hantera julklappsshopping. Försök att göra en lista. Det hjälper till att hålla kaoset borta. Utmärkta råd. Jag ska se till att förbereda ett. Glöm inte heller att njuta av den festliga stämningen. Du har rätt. Ljusen och dekorationerna är charmiga. De skapar en så underbar stämning. Det känns verkligen som en fest. Jag är tacksam för stunder som dessa, delade med vänner. Jag med. Låt oss omfamna julstämningen tillsammans. Ja, verkligen. Här är tiden inne för att skapa bestående minnen den här säsongen. Lektion 4. Tropiska äventyr. Det låter som ett sant tropiskt paradis. Det var det verkligen. Stränderna var fantastiska och vattnet var kristallklart. Det gör mig avundsjuk. Vad mer gjorde du där? Jag provade snorkling för första gången. Det var spännande. Snorkling. Jag kan bara föreställa mig de vackra fiskarna. Ja. Jag såg livfulla korallrev och färgglada havsdjur. Tog du några bilder? Självklart. Fotografierna är hisnande. Jag skulle gärna vilja se dem. Har du provat någon lokal mat? Ja. De färska skaldjuren var helt utsökta. Vilken var din favoriträtt? Jag njöt av en kokosräka som var helt enkelt gudomlig. Det låter härligt. Har du ägnat dig åt några aktiviteter? Jag deltog i en traditionell danslektion. Det var så roligt. Jag kan föreställa mig det. Hur tyckte du om den kulturella upplevelsen? Det var berikande att lära sig om deras traditioner och musik. Det måste ha gett dig ett unikt perspektiv. Ja,
Verkligen. Jag skapade underbara minnen med lokalbefolkningen. Jag uppskattar hur resor kan vidga våra vyer. Ja. Varje destination har sin egen charm och sina egna berättelser. När kan vi planera vårt eget tropiska äventyr? Jag tror vi borde börja planera snart. Jag är exalterad. Ett paradis väntar oss. Lektion 5. Moderiktigt. Och jag har tänkt uppdatera min garderob. Det är en jättebra idé. Var handlade du nyligen? Jag besökte en butik i centrum som hade fantastiska reaerbjudanden. Verkligen. Vad hittade du där? Jag upptäckte några snygga skjortor och en underbar jacka. Det låter fantastiskt. Jag skulle också behöva en ny jacka. Du borde definitivt kolla in det. Utbudet är imponerande. Har de alternativ för alla stilar? Ja, de tillgodoser både vardagliga och formella smaker. Perfekt. Jag tycker om att klä upp mig för olika tillfällen. Jag med. Det är kul att uttrycka sig genom moden. Vilka stilar föredrar du? Jag lutar åt klassiska stilar med en modern twist. Det är ett bra val. Tidlösa plagg är alltid på modet. Precis. Hur är det med dig? Vilka stilar gillar du? Jag älskar att experimentera med starka färger och mönster. Det låter spännande. Djärva val kan verkligen göra ett uttalande. Det gör de verkligen. Har du funderat på några tillbehör? Jag funderar på att skaffa en snygg klocka för att lyfta mitt utseende. En klocka kan göra stor skillnad. Den ger en touch av elegans. Har du några accessoarer du inte kan leva utan? Absolut. Jag bär alltid örhängen. De lyser upp mitt ansikte. Det är ett fint val. Accessoarer kan komplettera en outfit. Ja. Låt oss fortsätta utforska och hitta unika föremål. Jag ser fram emot vårt modeäventyr. Lektion 6. Filmkvällsmagi. Jag höll med. Jag ser fram emot en rolig filmkväll med dig. Jag med. Jag har räknat ner dagarna. Vilka filmer har du i åtanke för vårt maraton? Jag funderade på att börja med en klassisk komedi. Hur låter det? Det låter perfekt. Jag njuter alltid av ett gott skratt. Toppen. Jag hoppas att du är redo att skratta tills du gråter. Jag är definitivt redo. Jag skulle behöva lite humor. Vad sägs om lite popcorn till skrattet? Ja, popcorn är ett måste för en filmkväll. Ska jag tillaga den med extra smör? Absolut. Extra smör gör ju allting bättre, eller hur? Jag håller helt med. Hur är det med drycker? Jag kan ta med lite läsk för att hålla oss energiska.
Det låter härligt. Allt faller på plats. Föredrar du söta eller salta snacks på bio? Jag brukar tycka om söta godisar. De ger en rolig twist. Perfekt. Jag ska köpa några gummibjörnar också. Utmärkt val. De kompletterar popcornen vackert. Jag kan knappt vänta på att vi ska installera oss och njuta av showen. Inte jag heller. Det kommer att bli veckans höjdpunkt. Vårt skratt kommer att eka hela kvällen. Visst. Filmkvällar är den bästa typen av terapi. Jag håller med. Här väntar en kväll full av glädje och underhållning. Lektion 7. Stadsdrömmar. Jag har funderat på våra resplaner. Verkligen. Vad tycker du? Jag tror att vi borde nöja oss med 2 städer att utforska. Det låter spännande. Vilka städer funderar du på? Jag föreställer mig en stad som är levande och myllrande. En stad full av energi skulle vara spännande. Precis. Nattlivet och kulturen skulle vara fantastiskt. Och hur är det med den andra staden? Jag tycker att det borde vara en lugn plats att koppla av på. En perfekt balans. Du vill att en stad ska lysa med aktivitet. Ja. En stad som aldrig sover, så att säga. Och den andra staden borde erbjuda lugn och skönhet. Precis. Vi kunde njuta av äventyr och lugn. Jag kan redan föreställa mig det. Kanske ligger en stad vid havet. Det vore underbart. Havet ger magi till vilken plats som helst. Och den andra kunde ligga inbäddad i bergen. En fantastisk idé. Vi skulle kunna vandra under dagen. Tänk dig att titta på solnedgångar över bergen. Det låter fantastiskt. Vi skulle få det bästa av 2 världar. Så, vilka är dina bästa val för livliga städer? Jag tror att New York skulle vara ett fantastiskt alternativ. Bra val. Det är staden som verkligen aldrig sover. Och för en lugn tillflyktsort, kanske Aspen. Det är underbart. Det erbjuder lugn och ro mitt i naturen. Så har vi vår drömplan avklarad. Ja, visst. Nu behöver vi bara packa våra väskor. Jag kan knappt vänta med att omfamna våra äventyr. Lektion 8. Den stora biljakten. Jag hörde att du börjar leta efter en ny bil. Ja, han nämnde det. Jag undrar vilken sort han funderar på. Han verkar ganska exalterad över hela processen. Jag tror det. Visste du att han tittar i tidningen? Verkligen. Det är ett klassiskt sätt att leta efter bilar. Ja, visst. Han gillar att jämföra priser och alternativ. Har du sett annonserna han är intresserad av? Ja, han visade mig några intressanta modeller. Vilken typ av bil tror du skulle passa honom?
Han kanske föredrar något sportigt och praktiskt. Låter som Jo. Han gillar lite spänning. Precis. Han nämner alltid att han behöver plats för sina hobbyer. Vilka hobbyer har han som kräver bil? Han tycker om att cykla och gör ibland långa turer. Det låter rimligt. Han behöver gott om plats för sin utrustning. Jag undrar om han också kommer att tänka på bränsleeffektivitet. Det är en klok sak att tänka på, särskilt med tanke på de stigande bensinpriserna. Absolut. Varje krona räknas nu för tiden. Tror du att han kommer att provköra snart? Jag hoppas det. Det skulle ge honom en bättre känsla för bilarna. Jag håller med. En provkörning kan vara avslöjande. Jag ser fram emot att höra vilken bil han slutligen väljer. Samma här. Det ska bli kul att se hans beslut. Jo gör alltid intressanta val med sina fordon. Låt oss också planera en grupputflykt i hans nya bil. Lektion 9. Spänningen i att uppträda. Har du någonsin uppträtt inför publik? Ja, jag har spelat på ett lokalt café några gånger. Det låter spännande. Hur kändes det att stå på scen? Det var en blandning av nervositet och glädje. Jag kan tänka mig. Sjungde du eller spelade du ett instrument? Jag sjöng och ackompanjerade mig själv på gitarr. Det är imponerande. Vilka låtar valde du att framföra? Jag valde en blandning av originallåtar och klassiska covers. Det måste ha tilltalat publiken väl. Jag hoppas det. Applåderna var mycket uppmuntrande. Hur förberedde du dig inför dina framträdanden? Jag övade mycket och visualiserade publiken som jublade. Det är en smart strategi. Visualisering kan vara kraftfullt. Det hjälpte definitivt att lindra min ångest. Hade du några roliga ögonblick när du uppträdde? Ja, visst. En gång sjöng jag av misstag fel vers. Hur reagerade publiken? De skrattade och jag skrattade med. Det lättade upp stämningen. Det är fantastiskt. Humor kan göra föreställningar minnesvärda. Det gör det. Jag tycker om att skapa en kontakt med publiken. Har du funderat på att uppträda igen? Definitivt. Jag skulle gärna spela på fler ställen. Det borde du. Din talang förtjänar att delas. Tack. Jag uppskattar ditt stöd. Jag tror att alla borde uppleva glädjen i att uppträda. Jag håller med. Musik förenar verkligen människor. Här väntar fler framträdanden och oförglömliga ögonblick. Lektion 10. Framgång med målsättning. Jag har funderat på hur jag ska kunna hantera mina projekt bättre. Det är en jättebra idé. Har du satt upp några realistiska mål än? Jag har börjat, men jag känner mig överväldigad av uppgifterna.
Du bör överväga att dela upp dessa uppgifter i mindre delar. Det låter klokt. Mindre uppgifter verkar mer hanterbara. Precis. Det kommer att göra hela projektet mindre skrämmande. Hur brukar du närma dig dina mål? Jag analyserar dem varje vecka. Det gör att jag kan följa mina framsteg. Det är en bra strategi. Skriver du ner dem? Ja. Jag tycker att skrivandet gör det mer konkreta. Jag borde börja göra det. Det kanske gör mig ansvarig. Absolut. Det hjälper alltid att se sina framsteg på papper. Hur hanterar du deadlines? Jag sätter specifika deadlines för varje mindre uppgift. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det skapar en känsla av brådska. Ja, och det motiverar mig att slutföra varje del. Hur håller du fokus när du arbetar med dina uppgifter? Jag eliminerar distraktioner, som min telefon, under arbetstid. Det är ett utmärkt råd. Jag blir ofta distraherad. Att ställa in en timer kan också hjälpa dig att hålla fokus. Det ska jag definitivt prova. Tack för tipsen. Varsågod. Tillsammans kan vi nå våra mål. Nu väntar realistiska mål och framgångsrika projekt. Lektion 11. Kraften i kontinuerligt lärande. Jag är övertygad om att kontinuerligt lärande hjälper oss att förbli konkurrenskraftiga och anpassningsbara. Jag håller helt med. I dagens värld är kunskap viktigare än någonsin. Precis. Med tanke på att tekniken utvecklas så snabbt måste vi hänga med. Har du gått några kurser nyligen för att utöka dina kunskaper? Jag anmälde mig till en onlinekurs om digital marknadsföring förra månaden. Det låter fascinerande. Hur tycker du om det hittills? Det är ganska engagerande. Materialet är utmanande men givande. Jag beundrar ditt engagemang. Vad motiverar dig att lära dig mer? Jag vill ligga steget före i min karriär och utforska nya möjligheter. Det är ett smart tillvägagångssätt. Livslångt lärande öppnar många dörrar. Ja, visst. Har du funderat på några nya ämnen att fördjupa dig i? Jag funderar på att ta en kurs i kreativt skrivande. Det skulle komplettera din konstnärliga sida på ett fantastiskt sätt. Tack. Jag tror att skrivandet kan hjälpa till att uttrycka idéer tydligare. Det kan det absolut. Att skriva är ett kraftfullt verktyg för kommunikation. Tror du att du någonsin skulle lära ut det du lär dig? Jag skulle gärna vilja. Att dela kunskap är otroligt givande. Absolut. Undervisning skapar en cykel av lärande och utveckling. Jag uppskattar hur lärande kan koppla samman oss med andra. Ja. Nätverkande sker ofta genom gemensamma upplevelser. Dessutom håller det våra sinnen skarpa och nyfikna. Precis. Låt oss fortsätta söka kunskap tillsammans. Här är vår resa av lärande och upptäckter.
Lektion 12. Visdom om garanti. Jag är exalterad över att hitta en ny pryl idag. Jag med. Har du kollat garantivillkoren? Inte än. Jag tror att de är ganska viktiga. Absolut. Vi borde skydda det i minst 1 år. Det verkar rimligt. Vad ska vi leta efter i en garanti? Jag skulle se till att det täcker alla viktiga komponenter. Bra idé. Det är viktigt att undvika oväntade kostnader. Precis. Tänk om något går fel strax efter köpet. Det vore frustrerande utan en ordentlig garanti. Har du några tidigare erfarenheter av garantier? Ja, jag fick en gång en telefon utbytt på grund av ett trasigt batteri. Det fungerade bra för dig. Har du skaffat en ny modell? Det var verkligen en uppgradering. Jag kände mig lyckligt lottad. Garantier kan verkligen rädda dagen när det behövs. Det kan de verkligen. Jag ska se till att läsa det finstilta. Smart drag. Det är bättre att vara informerad. Vad mer bör jag tänka på innan jag köper? Jag rekommenderar att du kollar kundrecensioner om tillförlitlighet. Utmärkta råd. Kundupplevelser kan vara mycket betydelsefulla. Jag läser alltid recensioner innan jag fattar ett beslut. Toppen. Jag ska följa din kloka strategi idag. Tillsammans ska vi göra välgrundade val. Här är det dags att hitta den perfekta prylen med bra garanti. Lektion 13. Smarta val inom ekonomi. Jag har funderat på valutaväxling på sistone. Jaså? Vilka aspekter funderar du på? Är det bättre att byta en stor mängd på en gång eller göra det i mindre omgångar? Det är en intressant fråga. Det beror verkligen på situationen. Ja, jag antar att det finns för- och nackdelar med varje tillvägagångssätt. Precis. En stor växling kan spara dig avgifter initialt. Men hur är det med fluktuerande växelkurser? Bra poäng. Om kurserna sjunker kan en stor växling kosta dig mer. Så mindre steg kan vara säkrare över tid. Det skulle de kunna vara. Du kan lättare reagera på marknadsförändringar. Det är logiskt. Det ger mer flexibilitet. Dessutom kan det sprida risken för värdeförlust. Jag uppskattar det perspektivet. Vad föredrar du att göra? Jag brukar byta i omgångar för sinnesroens skull. Det låter klokt. Finns det några specifika strategier du följer? Ja, jag håller ett öga på marknadstrenderna innan jag byter. Det måste kräva en god förståelse för ekonomi. Det hjälper visserligen, men det är inte så komplicerat som det låter. Kanske borde jag börja följa marknadstrender också. Det är värt att överväga. Det kan vara ganska fördelaktigt. Tack för detta givande samtal. Det är alltid ett nöje att diskutera ekonomiska strategier.
Jag känner mig redan mer informerad. Lektion 14. Reseplanering. Jag tror att vi äntligen har bestämt oss för vårt resmål. Det är fantastiska nyheter. Vart är vi på väg? Vi ska besöka den charmiga kuststaden vi pratade om. Fantastiskt. Jag kan inte vänta med att utforska stränderna och prova lokal mat. Ja. Jag tror att det kommer att bli en härlig upplevelse. Har du funderat på boende än? Jag har hittat ett fint hotell som ser lovande ut. Det låter jättebra. Kan du ge mig hotellets kontaktuppgifter? Absolut. Det heter Seaside Retreat och de har utmärkta recensioner. Perfekt. Jag ska ringa dem för att kontrollera tillgänglighet. Se till att fråga om eventuella specialerbjudanden de erbjuder. Bra idé. Att spara pengar är alltid en fördel. Fråga också om deras avbokningsregler för säkerhets skull. Mycket klokt. Flexibilitet är viktigt när man reser. Planerar ni några aktiviteter när vi anländer? Jag skulle gärna vilja paddla kajak och kanske utforska några lokala butiker. Det låter som roliga äventyr. Låt oss inkludera dem i vår resplan. Jag kan redan föreställa mig den fantastiska utsikten från vattnet. Det kommer att bli spännande. Hur är det med matalternativen? Jag har hört att skaldjuren är exceptionella i det området. Vi måste prova en lokal restaurang känd för färskfångst. Det är ett måste. Färska skaldjur kommer att vara höjdpunkten på vår resa. Låt oss först slutföra hotellarrangemangen. Ja. Jag kontaktar dem direkt. Den här resan kommer att bli oförglömlig. Absolut. Här är för nya äventyr och fina minnen. Lektion 15. Lärdomar från historien. Har du lagt märke till dessa fascinerande artefakter från krigen? Ja, det har jag. Det finns kulor och kanoner utställda. De ger en inblick i det förflutnas intensiva kamper. Ja, verkligen. Englands och Frankrikes kungar var ofta i krig med varandra. Det är sant. Det måste ha varit en kaotisk tid. Strider verkade nästan konstanta under dessa perioder. Jag kan bara föreställa mig den rädsla och osäkerhet som människor upplevde. Absolut. Krig påverkar inte bara soldater, utan hela samhällen. Vad tycker du är mest intressant bland utställningarna? Jag är särskilt fascinerad av de strategier som används i strider. Strategier. Det är en viktig del av krigföring. Ja, de bestämde vem som skulle vinna eller förlora. Jag undrar hur taktiken har utvecklats genom århundradena. De har förändrats dramatiskt, särskilt med teknologin. Just det. Modern krigföring är helt annorlunda än historiska strider. Det är fascinerande att se hur samhället reagerar på konflikter. Ja, ibland blomstrar konst och kultur som en reaktion på krig.
Det är en djupgående observation. Tror du att vi lär oss av historien? Jag hoppas det. Att förstå det förflutna kan förhindra framtida misstag. Precis. Det finns så mycket att reflektera över i dessa artefakter. Jag är tacksam att vi kan utforska dessa viktiga lärdomar tillsammans. Jag med. Här gäller det att lära av det förflutna för en bättre framtid. Ja. Låt oss fortsätta vår resa genom historien.